Hej på er! Välkomna in i Brittas däckverkstad. Det här är den första filmen här med däckmaskinen och dagens film ska handla just om det här däckmaskinen. Jag zoomar ut lite här, så kanske det blir enklare att se. Jo, det här är däckmaskinen vi hämtade. Jag har lagat den, tror jag. Vi satte dit och trodde allt var frid och fröjd. Sen skulle vi provköra den och då snurrade inte bordet. Okej. Tog den, elmotorn sitter där och bordmotorn eller bordväxeln sitter så. Nu är allting filat så elmotorn linar, remmen är spänd. Det var ingenting som han hade meckat sönder utan det var bara helt och hållet ett konstruktionsfel. Så det är fixat. Jag har modifierat armen så den ska passa mig bättre. Det var en jättestark fjäder här som slog in den här hela tiden. Så man fick snärtar av den här som jag säger. Så då är det bättre att ha den lellös tycker jag, för då kan den vara ute och färdig. Den här vill jag också ha lellös så jag kan styra den lättare. Däckmaskinen är ju som ni vet en Biltema. Artikelnumret är där, jag tror inte den säljs längre. Den, mina vänner, ovänner och Brittan, är ju alltså min Bubble Balancer, kallar de det i USA. Det är en däckbalanserare med en bubbla. Vi ska använda den sen, ni får se hur den funkar då. Den har funkat yppligt bra, många sågade den, många tyckte det var bra. Den är bra, det har aldrig blivit ett däckvobbel eller ett ojämnt slitage sen jag skaffade den. Trycklösvindan här då, 10 kronor på loppmarknad med trasig slang. Slangen är nu bytt till någon annan ifrån Airbrush, också från loppmarknad givetvis, fast inte på samma. Och sen så är den är inte jättelång. Men det ska sitta någon grej på däckmaskinen och som ni vet från del 1 så hade vi ju inte den och jag satte en pumpen till. Ja, det här har varit bättre i alla fall tycker jag. För då kan jag också ett låsmunstycke här sen och en tryckluftsmaskin så jag kan göra rent fälgkanter. Vi kanske även kommer göra det idag i dagens film. Här är Brittan som håller på och hon är inte klar med sitt jobb än så jag ska förklara så gott jag kan. Det här är ju en gammal köksmodul som hon har tagit och sen har hon ju gjort ordning så jag har ju lite papper här ifall jag behöver torka klövarna och sen är det ju, det här är egentligen bara loppisgrejer allting. Det här är ju nu blinkar lite från lyset, hoppas ni klarar det. Punkalagning, det är ju såna här korvar som jag kallar det. Det här är också korvar fast med lagningslapp då. Cykellagning igen. Det här vet jag faktiskt inte riktigt vad det är. Men det är väl några lagningslappar antar jag. Slippapper. Sådana här om man kör dubbelhjul 508, lite olika ventiler. Lite begagnade vikter. Jag har inga nya, de är slut. Har aldrig haft några nya så de är inte alls slut. Jag har aldrig köpt några. Äkta mayonnaise är inte, utan det här är ju min egna röra med en tvål och ett diskmedel. Nu fick vi med däckmontagepasta. Den kommer vi dock använda, vi ska prova den idag. Lite begagnade ventiler. Nya ventiler. Jag har valt att köpa på Biltema av smidighetens skull. Det går säkert att hitta billigare men för mig har det varit bra. Verktyg, hammarna, ja kanske att vi behöver ha dem. Men koben kan gå åt lite. Soapy water. Jo, jag tror alltså att maskinen är så klen i sitt bord här och snurra. Så jag tror det kommer bli problem att försöka kränga torra däck. Alltså torra om det är låg profil. Då tänker jag att man har sprayat lite, kanske går bättre. Lite allehanda tänger som jag brukar ha när jag håller på. Det här är mitt patent till vikterna. Funkar jättebra. Lite tång när man ska leta. Men den här tången kan jag byta ventiler på plats utan att kränga däck. Så det händer att man gör sånt också. Så att det funkar. ÖSB, det måste man ha. Lite olika däckjärn. Vi får se. Jag har inget långt. Jag har det här nu. Jag vet inte varför vi har ett skjutmått, men det har vi. Vi har 2 däckjärn här till. Sådana här som egentligen är ganska bra, men kanske inte just i den här applikationen. Jag var faktiskt 35 år gammal när jag kom på att man kunde ta loss ventilerna med den där. Det kunde jag i alla fall erkänna. Ventilnyckel, ganska fin. Finns en till där. Med dubbla, en stor och en liten. Här är ju ett sånt här som man vrider och kör däckventilerna med då. Eller däcklagningen säger. Och det är ju en fabriksgjord sak, någon gammal hedlig. Många sa att det var för att göra kakor med, men det tror jag inte på. För det låg i nämligen en loppis där det var mycket däckgrejer. Vi ska se om vi kan få den min då. Den här har jag byggt själv. Det är en Kamasa. En vanlig spärrskaft, ett vanligt spärrskaft som är avkapat och så har jag gjort en liten järnprofil där, svarvat en tapp med ett låsringspår i, så att en låsring och ett vanligt nytt kullager. Så med den här då kan jag ju då rulla när jag gör lagningar inne i däckkapper och sånt till exempel. Så det är ganska bra, det är ganska roligt. Jag tycker det är kul att kunna göra själv. Det är inte tidseffektivt, det är inte ekonomiskt kanske försvarbart alla gånger, men det känns skönt. Det är de här, jag älskar de här brytjärnen, jag köper dem alltid när jag ser dem.
Langes M, Kristinehamn, Sweden, 11, nummer 11. Jag tycker de är så bra till allting. Så att en sån här, ska vi se, om vi ska offra den och ha här. Det får kanske bli ett däck i järn. Men vi har dagen till ära i spöregnet en kandidat till punktering. Så vi ska gå ut och titta på det här hjulet och sen ska jag muttra av det. Och så kommer Brittan med och filmar. Och sen syns vi här inne i min lilla mysiga däckverkstad. Visst har hon gjort fint? Och här har vi kandidaten. Så det här hjulet plockar jag nu den. Så får vi se vart felet ligger. Om det är kanten eller om det är ventilen eller vad det är. Det ska vi nog kunna hitta. Är vi on air? Ja, det är vi. Nu har vi pumpat upp hjulet som är här. Jag hoppas det går att se. Det är ju, jag märker det när man filmar. För oss är det ju ljust här. Ja. Men när man filmar så är det nästan mörkt, va? Ja, lite mörkt är det. Nu ska vi kolla om vi kan se vart det här... Det såg vi ganska direkt. Kolla. Ja, man hör. Ja. Ja, då måste vi kränga av det. Vi fyller på luft i det nu för att vi ville ju se. Så det är tydligt. Det var tydligt. Ja. Nu är det här ingen däckskola utan det här är bara som jag gör. Vi provar ju maskinen första gången. Ja. Så det här är bara lekstugan nu. Vi släpper luften. Så nu tittar jag inte om det läckte på andra sidan, men i och med att vi måste ha den båda så då tittar jag aldrig. Nej. Sen brukar jag kränga av det och sen tar jag den, vad heter det? Hjulvikterna. Så nu börjar vi med att trycka ihop. Och då ska vi se om du kan vara med och se här samtidigt. Det kanske är svårt. Se. Betydligt mycket enklare när jag har lättat på armen. Jag har en 20 liters kompressor som ni vet där nu. Så den startar ju ganska omgående, men det är det här momentet som egentligen är värst. När vi gör med våra manuella däckkrängare. Ja. Så. Och så kastar vi på den. Där. Och nu tycker jag att den här maskinen är felbyggd, men det är jag. Nu är ju armen då, först ska vi köra ut de här. Då fastnar fälgen. Alla moderna killar sätter alltid fälgen på insidan, jag brukar sätta den på utsidan. Men det är bättre att ha på insidan för då kan du blåsa upp den här utan att den fastnar. För annars fastnar den väldigt mycket. Don't ask me how I know. Nu gör man så här. Man ska alltid börja och sluta vid ventilen. Det här är ett sån här duckhead som det heter. Jag är inte jätterädd för de här hjulen, men jag kan ju se att ett i plast hade varit mer rimligt. Ja. Eller om man kan smälta någon plast och doppa det här i kanske. Man ska alltid börja och sluta vid ventilen. Det jag ville ha sagt, som jag inte har kommit till än för jag bladdrar så mycket. Det är att jag skulle vilja haft armen här inne. Så att du tar däckjärn och bryter emot dig när du står här. Det här blir jättetokigt och snett. Då kör vi bordet. Så börjar vi där. Och då ser vi att nu är vi lite långt ifrån här. Och det ställer man ju med den här skruven. Det är ju inte premium det här på något sätt. Det märker man när man jobbar med det. Jag går förbi lite till förbi. Oj, fel pedal. Man läser att köra bil. Fel pedal. Och sen ska däcket ner i grooven som man säger. Och sen så ska det antagligen se. Nu har vi ju inget däckjärn här. Nej. Så ska vi försöka med de här som vi har här. Och det verkar ju som att det kanske inte är det mest ultimata, känner jag redan nu. Så. Jag tror att vi ska göra en liten sån här. Så att han får lite hjälp på traven. Nu ska det bara vara åka. Då åker vi. Det var bara att åka. Han är lite fortfarande så. Men det kanske att han fastnar lite nere igen. Så det kan ju hända. Man får göra om ett. Och det har hänt. Att han har fastnat tillbaka på fälgbanan här nere. Och då är det lite muppigt. Så vi får nästan ta bort den igen och skjuta ihop den. Så vi gör det och så sätter vi upp den igen. Så återkommer vi när vi har. För det blir ju ett backjobb. Precis samma sak. Det är högst oklart var det här vattnet kommer ifrån. Ja, jag vet inte vad Jag provar med den här lilla däcken sen det går. Det är ju ganska bra. Ja. Men om jag orkar det vet jag inte. Det är fullt med vatten i däcket. Ja. Nu vet ju inte jag innan jag köpte de här hjulen var de har stått. Nej. Jag ser om det går här. Ja.
Det ska kränga upp till 19 eller 20 tum på den här. Jag kan säga så här, efter att jag har kränkt det här däcket nu och hör motorn. Jag är väldigt skeptisk till 20 tum. Jag är skeptisk till allt med låg profil. Det här däcket kommer vi behöva göra rent inuti. Ja. Det är väldigt mycket vatten i det. Ja, det är det. Och nu vet vi att det läcker i fälgkant. Så vi kommer göra så här att vi gör rent däcket. Och sen ska jag borsta fälgkanten. Jag ska hämta en skruvdragare och stålborste. Och så, eller så kan man bara... Man kan ju gå the hard way. Och det är det här. Får man köra så här. Vi kan kolla hur det där blev. Ja. Även om det var väldigt jobbigt. Men vi kan kolla. Vi har ju till och med papper här. Ja. Det är ju lite rostigt alltså. Av naturen så är det ju en chrome-fälg. Och den har väl gjort sitt lite. Så lite rostigt är det ju. Men jag tror inte det går att få så mycket renare än det där. Nu kommer säkert folk tycka att man ska ta den vikterna först. Skriv där, för jag vet inte. Vi vet ju inte. Vi kan ju inte. Vi gör ju bara för skojs skull. Ventilen ser tråkig ut, tror du. Ja. Ska vi satsa på ny? Ja, det kan vi mycket gärna göra. Ja. Här finns det ju speciella tänger till det här. Och köpa om man vill ta bort ventilen. Men jag har aldrig tyckt att jag behövt några. Men det finns ju specialverktyg för allting. Och det är väl bra alltså om man gör det som vi som gör det någon gång ibland så här. Vi kanske inte behöver ha det. Men ska du stå då hela dagarna och göra det här? Ja, det är klart. Det kanske är mer effektivt eller någonting. Ja, alltså det är ju bättre för... Största anledningen till att jag överhuvudtaget tog hand om den här gamla däckmaskinen, det är ju för att den är ju bättre för kroppen. Mm. Jag tror faktiskt inte de här porerna, de är ju rena. Jag tror inte vi kan få det så mycket renare än så här. Nej. Det är ju i det här däcket vi måste verkligen göra rent. Ja. Men vi drar i en ventil först här nu. Mm. Så får de se där. Och nu riktar ju sig den här filmen till dig som har tänkt att köpa en däckmaskin och inte kan. Eller inte vet hur man gör. Och det vet ju inte jag heller. Och då kanske det är enklare att lära av en som inte har en jävla aning vad man håller på med. Än att lära från en som bara... Jag har en kompis som har en däckfirma inne i Flen. Och det är bara så här... Tjoff. Men vänta nu, jaha. Han har ju hållit på hela livet med det. Det är en annan sak att titta på en sån människa. För han är ju alltså en... Vad ska man säga? En okrönt konung på däckkrängning. Mm. Just det, vi kan nog kanske till och med fuska och göra så här. Vi kanske bara kan ta lite soapy water på den här. Mm. Jag är ju inte mycket för det där med däckpasta. Jag skulle aldrig ha köpt någon om jag inte fick det med maskinen. Då. Mm. Så, och så upp med den. Och sen säger det bara plupp till slut. Man tror alltid man ska bryta av den här, men det brukar gå bra. Man tar sakta så här, blupp säger det. Jag har valt den i plast från Biltema för att jag inte ska repa fälgarna. Och så var det ju då när vi köpte den där däckkrängaren så var det så enkelt. De hade ju allting på Biltema. Precis. Men nu pausar vi för vi ska gå ut och vi ska göra rent det där däcket. Så det här duger. Ja, det hoppas jag. De är ju inte tokfräscha däcken heller. Nej. Det är ju Norway. Askim. Mm. Men ska vi prova hans gamla däckpasta? Ja, det vi har ju aldrig haft sånt. Mm. Vi kan ju testa och se vad vi tycker om det i alla fall. Mm. Och då ska vi ta... Oj, vad hårt det var. Ja, det kanske har stått ett tag. Nej, men de brukar för sig vara ganska hårda. Jaha, okej. De är så i konsistensen. Ja. Mm. Du är van vid ditt sopvatten? Eller? Ja, det är jag. Och jag tror ju på det. För jag tror ju att sån här däckpasta, visst det är ju bra. Men jag tror att har man liksom helt rent, då ska man inte behöva ha massa tätningsprodukter på däcket. Nej. Jag tror verkligen. Den tätar också alltså? Den ska täta, den här står det, men jag vet inte. Mm. Det är ju, jag tänker att den underlättar nog mest vid av- och påläggning. Ja. Är det någon nu, ja det är det 100% garanterat, som är däckomläggare, däckmaskinist, däckkrängare. Ja, de får säga vad de heter för någonting. Någon som byter däck mycket. Ja. De får gärna flika in vad jag gör för fel eller hur jag ska göra bättre. Ja, ja precis. För jag har ju kört med min. Och hade jag varit lite piggare i ryggen, då hade jag ju fortsatt med den där. Ja. För den tycker jag fortfarande är smidigare än det här. Ja, den gör ju jobbet ja, också. Det är bara att du får ta i lite.
Ja, och nu tänker jag att vi ska, jag känner som så att jag vill börja lite efter ventilen. För då känns det som att då blir inte ventilen på något sätt dummad kanske man kan kalla det, men ni fattar, den blir inte, man vill inte köra på ventilen. Och sen ska den där ner då så. Och så de tuffa grabbarna, de kastar på däcken, men det gör inte vi nu. Och sen åker vi. Det gick rätt så fint. Ja. Det är viktigt att trycka ner däcken nu hela tiden så här. Ja, det gick fint. Jag tycker det. Ja, det gjorde det. Tar vi bort den där. Nu har jag satt den på insidan, va? Jag måste titta. Ja, så nu kan jag blåsa upp när han sitter där. Och det är ju bra för olycks om jag får ut någonting. Då är det ganska bra att ha den här, tycker jag. Just det. Vi ska se ventilen, vart den bra? Ja, den vart ganska bra där. Ja. Då åker vi. Och jag har lärt mig av en på däck, på YouTube, att man ska köra utan ventil för att få så mycket luft som möjligt. Nu är ju det här så ballongdäck så det är ingen fara. Jag ser. Nej, just det, det är den här, ja. Jag måste hämta. Det är den här som inte går utan ventil. Ja, vi måste hämta den andra. Så jag måste hämta den andra. Ja. Men det fixar jag. Jag springer. Gjort. Nu har vi en sån här. Closed End Twin Connector PCL. Den brukar jag blåsa upp, men det brukar funka riktigt bra. Men innan vi gör det så ska vi ha redo däckventil och däckgrejen. Ja, just det. För det brukar alltid man står och känner, åh, vad är det den? Ja. För den här sitter ju inte kvar på. Nej. Då åker vi. Nu kommer det smälla lite. Ja. Så du inte blir lite rädd. Det var ganska snällt. Det är ute redan. Så. Nej! Vilken rolig! Är det moment i den här? Ja, det var den som vi... Det här är Bergman. Ja. Vi meckar med humor och Men moment. det där var väl den vi hittade igår, tror jag. Den här ska dras med 1,5 newtonmeter. Nice. Ja, men jag förstår hans känsla. Det känns lite seriöst. Ja, det är klart. Ja. Ja, det var moment i den här. Ja. Nu går folk fråga, vad är det för någon? Rubber 25 NCM. Ja. Bergman, vad är 25 NCM? Det är inte newtonmeter, va? Eller? Ingen aning. Nej, jag vet inte heller. Jag är ju faktiskt ganska dålig. Det är ju topplock och kanske något hjullager. Såna grejer. Det är ju väldigt sällan jag är en momentkille. Ja. Men jag har grejer till så jag skulle behöva den saken skulle jag behöva bli bättre på. Det kan vi säga. Det är ju ingen märke vart man har ventilen på det här däcket, så nu kör vi bara i. Tills det kommer upp i 2,2 kanske. På en 175-70-14. 2,2 kilo. Känns jäkligt hårt, men det är 2,2. Ska vi kolla om det pyser någonstans förresten? Det måste Med min lilla soapy water. Ja. Nej, det skulle jag säga att det inte gör. Ja. Man brukar ju, ofta så syns det ju väldigt snabbt om det pyser. Det bubblar ju direkt. Ja. Vilken customfälg vi ska börja med första gången. Så här gammal hedlig ultra, klagar ultra. Liksom. Nej, jag tror jag har klarat det. Vad tror du? Jag tror det också. Sen tänker de, nu kastar han trasan. Ni kommer att se, om ett halvår ser den här igen samma trasa. Nu gör vi så här, nu lägger vi ner däcken också. Då hänger vi upp igen på sin plats. Det har gjort så fint här. Ja. Nu tar jag fram den här rackaren. Nu hoppas jag ni kan se det här. Att det här är en bubbla i mitten där. Ja. Så nu lägger jag ner fälgen på här. Så den centrerar där. Och sen ska vi se, då ska bubblan hamna i mitten. Hur tyckte ni det gick? Inte så bra, va? Nej, inte så bra. Då flyttar vi lite och ser. Nej, vi får samma. Då är det ju tokigt, va? Och då är det så här. Att vi vet ungefär vad vi hade. Så vi lägger, de ska vara på motsatt sida. 45. Ja, det är inte någon mer 45. 30 här hade vi kanske. 30. Nej, vi ska ju ha den här på bubbelsidan. Det är jag, ursäkta. Det är jag som är dum i huvudet för övrigt idag igen. Och då ska den vara precis där bubblan är. Och ni ser, jag kan få bubblan att vandra med vikterna. Nej, vi behöver nog ha mera.
Har vi inga större vikter nu? Det blir väldigt tråkigt om vi inte har det. Den där vikten är väl inte egentligen för aluminium eller för stålfärg, men... Där skulle jag säga. Ja. Och det är ju mitt mellan A och Y. Så det kommer vi ihåg. Då tar vi bort. Ja, man kan om man vill. Jag brukar kunna fuska och göra det. Man ska inte slå vikterna på den här egentligen. Men jag brukar kunna hålla under här bara och sen göra sådär. Det går så lätt på de här. Och då ska vi ha den andra vikten här bak. Mitt för. Där. Och sen ska vi se om vi kan trimma den lite. För den var verkligen inte... Kan man göra det här? Den har väl gjort sitt kanske. Kanske. Alla hade den. Den måste trimmas mera. Så då. Så ser vi kommer precis perfekt här. Nej, den där går inte. Och det var ju en 45. Nu har vi ju ingen 45, hörde du. Får gräva runt lite och se om vi hittar. Nej, vi har ingen 45. Nej. 40 har vi. Vi chansar på 40 då. Ja. Det här blir ju inte en riktig... Den satte sig. Bra. Där får vi väl säga var godkänt. Ja. Bra. Jag tycker det är godkänt. Den är i stort sett mitt i. Ja. Ja. Då har ni varit med på en däckregning. Jag kan säga så här, med själva däckbalanseringsmaskin med däckbalanseraren. Desto mindre centrumhål på fälgen, desto mer exakt blir den. Ja. Det här är det svåraste när det är så stort det bara kan, när du kommer långt ner i konan. Då är det jättesvårt. Men jag tror på det här. Så nu ska det här bara på bilen ut i regnet. Men, som jag alltid gör, nu ska vi dricka kaffe och så går vi upp och kollar om det har läckt. Och har det inte läckt, då är filmen avslutad. Då har vi klarat det. Och har det läckt så, då har det helt enkelt läckt. Tack för att titta, hoppas du gillar det. Har du några tips till mig med min däckmaskin här, som jag kan liksom förbättra eller göra någonting, då får ni gärna skriva det faktiskt. Jävlar vad det regnar nu. Ja, nu öser det. Ja. Ja. Tack för att ni tittade.